Idag så ska vi flyga med helikoptern hit bort för att förstöra kokainspårare eller vad det är. Någonting är det i alla fall, men vi ska förstöra tre stycken kokaingrejer i alla fall. Det ska vi göra. Där var det något hus eller vad. Jag tror det. Vi ska hjälpa att landa här. Vi ska landa till. There's the farm where cartel snitches are hiding. As soon as we hit one of them, the rest will scatter. We need to take them down fast before they get away. Perfect. Nice. Jag ser upp i hörnet i alla fall. 083. Vi ska förstöra tre grejer i alla fall. Så vi ska springa över fältet här. Looks good. We got hostiles in the area. Förstör dem helt enkelt. Okej, ska vi markera först kanske? Jag kör på det. Är här han, va? Vart är han? Där är han, nice. Och så är det massor här uppe. Tango marked, but he's got a civilian nearby. We got a tango with multiple civilians around. That makes five. Okay. Marking a tango, he's close to that local. Got eyes on a tango, he's got a lot of background. We got a tango with multiple civilians around. Ten sighted. Nice. Ja, det är inga grejer utan det är alltså... Tango marked, but he's got a civilian nearby. Det är alltså människor. Men är det typ de som... ingen aning vad det är för människor. Men det är i alla fall de som är... kokainsupportrar eller vad man ska säga. Okay. Ooh, det där kunde det gå till alltså. We're good, we're good. Check your targets. We got civilians all over the place. Tango knows somebody's got a beat on him. Nice. All right, breathe easy. Åh, jäklar vad han skulle bli. Nice, jag inte hade den. Det är skönt. Okej, nu är vi precis bakom honom. Köp en sån här grej, okej? Okay? Roger, let me get in position. Let me get into position. Move into a better position. Sådär. Roger that, target marked. De kommer att smått fört märke. Ready to fire. First target is down. Repeat, first target is down. Moving to the next. Oh yeah, actually, it's bro. Nice. We're cool. We're cool. This good. So, also, they usually form the civil, eller? The lieutenant's trying to escape. Som det. Also, de tar så. Second target KIA confirmed. Let's find the last cartel rat and take him out. That's the last of them. Let's clear out and let the Cocaleros take care of the rest. Yeah, klar. Klar. Nice. It's one also. Can we få en sista? Moving to position. Eyes on the target. Opening fire on nice. These fuckers. Stop. That was fucking We tar vår... tar här. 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 Så, då ska vi sticka till nästa uppdrag. Och vart är det här kan man fråga sig. Jag fick ett nytt så här uppdrag innan. I'll drive. Ska jag få ett sånt. Go ahead, I'll meet you. We don't hit civilians, dumbass. Get your fucking head on straight. Nice. What's in here? Fucking helps. Good to go. Younger, maybe. Yeah, yeah, Tom. That's the. Sådär, okej. Helikopter. We're clear. Okej. Helikopter, nice. Upp, upp, innan. Preparar man förstörs. Kommer uppdraget på kartan här. Thank you.
intro. Där alltså. Gasoline raid. Så vi tar den sen. Eller vad var det? Ska vi checka? Ja, det är den. Ja, vi har sett det. Vi ser det. Vi landar här och så tar vi en kopia. För det är liksom, jag klarar uppdraget och innan jag körde uppdraget, som ni såg i början av videon, så fick jag en ny mission. Är jag blind eller? Ingen aning, det kanske kommer upp strax. Hon måste nog ringa kanske, det brukar ta lite tid så att, ja. Men vi ska sno helikopterna i alla fall. Det ska vi göra. Så att vi får ju nöja oss med det så länge, helt enkelt. I got eyes on a mounted tango number 3. Det är den höjden då. Ja, precis. I got another, that's 5. Är han där inne i containern? Eller? Jo. Där. Nice. Så är det några här då. Behöver inte skjuta de som är här vid de här husen egentligen. Jag behöver nog bara skjuta de som är där vid det området. Men om jag blir upptäckt, då kommer ju alla som är här i området komma till helikopter för att skydda den. För det är liksom, det är ju en liten bas där och det är ju ganska många. Det jag tänker, men inte om jag blir upptäckt. Om jag inte blir upptäckt så är det bara att ta helikoptern och dra. Men om jag blir upptäckt, då kommer det komma ganska många. Då får jag nog ta och killa dem alltså. Sniper up in the tower. Det är några där uppe också. Men vad? Då kör vi alltså. Kan jag få tag på han som står där? Och så tar vi handen ner. Flytt på bra, så tar vi hand. Nej, då kommer jag han upptäckta. Okej, vi är så bra. Got the target. Target acquired. Copy that. Moving. Lost visual on the target. Target marked. Fire, fire, fire. Got him. Nice. Hey, sniper on the roof. Bara för att vi har sniper och de är där borta, jag ser dem, så skjuter vi dem, okej? Okay? Bara för att. Så. That Bendejo is no threat to anybody. Nice. Klarus. Okay, we're still good. I tror det alltså. Sure are a lot of light nice switches up here. You're gonna get made, hang back. Okay, there's some top room. Good to go. Nice. Och det är
I'll ping the chopper's location to the rebels so they can take ownership. Oh shit, okej. Har det inte kommit upp något än? Det är ju 5 och 6. De kanske kommer upp lite senare eller någonting. Då. Ska vi köra något annat då? Vi kan köra till Cybervision. Vart har vi den närmaste? Tänk, skulle vi kunna köra Solve. Jag ska ta en kill. Tar upp drönen och markerar lite. Så att vi vet lite mer vart de är. Så att vi kan planera våra skjutningar. Våra skott. Där är han. Nej, men det är Round just missed him. He's looking for the source. Kom igen. The lieutenant is escaping. Onto us. Watch out. Take cover already. Engage him. Nice, half instant. Och så har vi liv. Oh, jäklar, vad var det där? Fälla på. Den sved alltså. Han hoppar inte in i någon bil, va? Och han satt där. Grenade, move! Han har också vapen. Så vi springer fram och tar han. Okej, okay, nice. Han har ju också vapen så att det blir lite jobbigt att försöka springa fram och grabba han. Jag kan ju inte skjuta han direkt. Så att... Fucking hell. Nice. Det var på tiden. You gotta be fucking kidding me! No joke, fucker. Next time I see you around here, I'm gonna start breaking bones. Or maybe removing body parts. Tell your buchon that goes for all the rest of his drivers, too. Dios mío, I will! Bad day to be a punk-ass Sicario. Good day for the rebels. They're gonna love this. Nice. Enkelt och smidigt. Tog vi den. Kanske får ta lite. Vi har PVP-19. Jag är inte så jätteintresserad av det här vapnet som så. Jag tänker att vi kan gärna ta det. Precis som här. Bara för att vi är här så kan vi ta det. Vänta nu, vi har bara 8 skott på vapen. Gud, vi tar pistolen. Vi tar pistolen för jag har 8 skott på vapen. Akon. That came from near the weapon. Så.
Nej. Åh, shit. Det var inte skönt. Det är typ två kvar, va? Eller? Nej, tre typ. Shit, jag har verkligen inte mycket skott, alltså. Jag får fylla på med skott sen, alltså. Oops, nu ramlar jag ner. Nice. Vart är han sist då? Då tar vi vapnet, alltså. Well, that was messy as shit. Vi kan prova awesome. Vapen, kan vi prova pimpar och så. Det gör vi. Jag tror inte jag kommer använda det, men vi pimpar lite och kollar hur bra den är. Scope. Digital cost. Ta den. Okej. Okay. Vad det är snyggt, men vi ser hur bra de är. Den var ganska bra faktiskt. Den har över 300 skott. Över 300 skott har den. Men jag tror nu jag köpt kvar på min. Jag tror jag kör på min AK. Jag tror det. Jag fortsätter med AK:n. Vänta nu. Det var den jag hade. Det är inte en AK. Eller vänta nu. Var inte AK-12 vad jag hade? Var det den jag hade? Det tror jag inte. Jaha, vänta nu, vänta nu. Det var inte... Den har inte ens jag fått, eller? Är det den här jag hade, alltså? Nej. Den här hade jag väl inte, va? Eller? Hade jag den här? Hade inte jag någon AK eller någonting? Det är lite konstigt. Kanske var den jag hade. Men det står att den inte är uppgraderad, ni ser. Den är liksom grå. Det står att den är level 3. Men... Jaha. Vänta. Så. Jag tror inte att jag hade det här fallet, eller? Fan, jag får kommentera, för jag vet inte. Eller så får jag kolla tillbaka sen i videon. För jag tror inte att jag hade det här fallet. Hade inte jag min AK? AK-12. Jag vet inte, alltså. Jag får kolla det. Men i alla fall, det var allt för avsnittet. Ni får jättegärna kommentera, gilla och prenumerera på kanalen. Så syns vi i nästa avsnitt av Ghost Recon Wildlands. Buckle up, people.